Hallå, hallå och välkomna till dagens webbinar. Det här är ju nästa webbinar i serien som vi har haft där man tittar på hur man SuperOffice som bas och med produkter utvecklade av vår partner i centrum som finns i vår App Store kan göra de olika processerna man jobbar med ännu mer effektivt. Idag så kommer vi titta på en väldigt spännande app som har en lång historia bakom sig. Men innan vi pratar mer om den så får jag ju välkomna dig, Viktor, än en gång. God God morgon! morgon, god morgon! Kul att vara här igen. Som ni ser, jag har bytt omgivning idag faktiskt. Så att ni inte tror att jag är en robot som sitter på samma ställe hela tiden. Jag blir förpassad till sövrarummet idag. Ja, precis. Men ni ser, jag har fått backup. SuperOffice-ugglan sitter och vakar över min axel idag. Mycket bra, det gillar vi. Men du ska snart få dra vilka ni är, Viktor, men vi har ju kört några gånger och förra gången så pratade vi bland annat om hur man kan använda en extern produkt eller produkt som heter Bookmy Calendar för att boka externa möten. Och tänker vi att nu har vi bokat det här första mötet med kunden, de har visat intresse och vi ska börja driva någon form av försäljning mot det här företaget. Och den produkten vi ska titta på idag som heter Salesboard kommer visa hur man på ett annat sätt kan jobba med försäljningarna i SuperOffice på ett helt annat grafiskt sätt. En liten personlig favorit för mig, Viktor, men jag tänker jag ska inte hålla det långdraget utan du får köra igång helt enkelt. Ja, tack, men då tar jag ordet och stafettpinnen. Innan vi hoppar in och kikar lite på lösningen. Jag ser att det är väldigt många bekanta ansikten som är med här idag när jag kollar deltagarlistan. Men för som inte vet vilka vi är. Så i centrum, här på i centrum så jobbar vi mycket med anpassade speciallösningar och appar som utvecklas inom SuperOffice standard. Så idag har vi blivit en av SuperOffices mest anlitade partners. Så vi grundades redan 2013, så vi hade 10-årsjubileum förra året. Men den samlade erfarenheten hos oss går tillbaka över 20 år. Så Filip, vår VD, han var tidigare konsultchef till och med på SuperOffice och startade i centrum för att kunna utveckla sådana här lösningar som Salesboarden och andra smarta integrationer som stöttar användare i er vardag. Den här ugglan är faktiskt hans gamla staty som har följt med under åren. Så vi är idag 14 utvecklare, 5 projektledare och en växande sälj- och marknadsavdelning då där jag själv sitter. Så Tänk teamet bara innan du startar Salesboard. fortsätter, förlåt Viktor, men jag glömde säga att ni får jättegärna avbryta genom att ställa frågor i chatten så ska vi försöka plocka upp dem under tiden. Ja, vi uppskattar ju att det här blir lite mer dynamiskt naturligtvis. Så teamet egentligen bakom Salesboard, vi började det här arbetet redan 2016 och vi jobbar ju kontinuerligt med den för att den ska bli både smartare och effektiv. Och ni som har varit med i gamet lite längre, det här Jonas, SuperOffice 8.x, det var inte igår vi såg detta, men så här länge har Salesboarden faktiskt varit med och så här såg den ut under 2017. Så att det här ser vi lite våra humble beginnings, så man blir ju nästan lite nostalgisk här, eller hur? Ja, men absolut. Se om några av er andra har varit med så här länge också. Så det ska bli intressant att se sen när ni får jämföra hur långt vi har kommit med utvecklingen och just hur trevligt det har blivit. Men då så, vad är Salesboarden? Jo, men den är ju skapad för att stötta i det klassiska problemet som många verksamheter stöter på. Att man saknar en övergripande översikt på alla sina öppna försäljningsmöjligheter. Och detta har ju naturligtvis en enorm påverkan på både den enskilde säljaren och för säljledaren. Och i förlängning naturligtvis också för organisationen. Så Salesboard i grunden förtydligar pipen genom att publicera redan befintlig data i SuperOffice i ett format som är enklare att förstå. Samtidigt som den ger en mer detaljerad och datadriven insikt i ett och samma gränssnitt. Och det som är skönt med Salesboarden är att den kräver ingen konfigurering överhuvudtaget. Vi paketerar helt och hållet bara om den data som ni redan har. Så fördelen med detta är att man har bättre kontroll och kan ta rätt action på rätt försäljning vid rätt tidpunkt. Genom att det helt enkelt får en bättre förståelse av nuläget och så sätt kan ta klokare beslut. Så den stora styrkan är att allt säljrelaterat arbete kan skötas direkt från Salesboarden. Det innebär att du kan både skapa och uppdatera försäljningar snabbt och enkelt och med mindre klick.
Gränssnittet i sig, ja men det ger en mer en detaljerad överblick av den totala pipen, det vill säga den visualiserar grupperingar baserat på försäljningstyp, försäljningsfas och sen också det totala och det vikta och eller det viktade värdet, det vill säga sannolikhetsgraden att affären faktiskt stängs för att stötta i forecastingarbetet. Och Salesport konverterar även försäljningar till den valuta ni jobbar i, så att detta ska ge en korrekt bild av försäljningsvärdet även om ni jobbar mot utländska marknader. Så det innebär att har ni till exempel en databas i SEK men säljer mot ett företag i England pund, så ska inte ni sitta och behöva räkna om den, utan det sköts ju per automatik så ni får helheten i ett och samma, så att säga. Väldigt smidigt. Så jag kommer att visa detta på demot senare, det säger ju ganska mycket sig självt, men jag vill ändå nämna att Salesport bygger på drag and drop funktionalitet och det innebär ju en enorm flexibilitet som förenklar det dagliga arbetet en del. Jonas, vi bekväma säljare, vi vill ju spara tid, eller hur? Ja, men precis, det här med att uppdatera pipe, det är ju roligt så länge affären flyttar sig framåt, men det är också skönt när det går snabbt och smidigt. Ja, precis. Så något som uppskattas inom försäljning, det är ju att ha kontroll på hur länge en försäljning har legat. Om vi ska gå in på detaljnivå, ja, men hur många dagar har du faktiskt spenderat i varje fas? Det underlaget, ja, men det gör ju att man kan identifiera om det finns en flaskhals möjligtvis i försäljningsprocessen och kanske om resurser ska sättas in för att stötta i detta. Att veta detta kan ju också avgöra om man når sin budget under pågående period, både på individuell och på gruppnivå. Och dessutom så kan man ju eliminera risken på att försäljningen går förlorade på grund av att processen har tagit för lång tid. Har man suttit i en quote-fas för länge, ja men då är det skönt att kunna identifiera detta med data och se det i systemet och få hjälp för att också kanske bli bättre på den biten. Slutligen så vill jag också nämna att man naturligtvis kan filtrera fram den datan som är relevant för att också se det man ska ta action på för stunden. Management view. Jo, men Salesport växer ju faktiskt ännu ett steg när man nyttjar den utifrån ett managementperspektiv. Så vi har ju två lägen kan man väl säga. Det ena är ju för den enskilda säljaren när man ser sin egen försäljning. Den andra är ju då en management view. Så en fördel här är att Salesport ger inblick i den individuella säljarens pipe. Så att du som försäljningschef vid behov kan identifiera och ge stöttning till de säljare som behöver det. Å andra sidan då är det också väldigt bra att få inblick i teamets totala försäljning och underlätta vid till exempel försäljningsmöten när alla är samlade. Så sitter ju vi varje vecka går igenom det som faktiskt finns där vi kan titta på varandras försäljningar och säkra att vi kommer framåt. Det innebär att du inte behöver producera något annat säljmaterial eller rapporter utan du kan utgå från Salesforce till exempel varje vecka om man nu jobbar på det sättet. Så i och med att man visualiserar Salesport för teamet så resulterar det också ofta att folk registrerar och uppdaterar sina försäljningar lite mer frekvent. Man har ju alltid de som är lite dåliga på det här med CRM-hygien. Detta blir ett sätt också att stötta på den sidan och det är ju inte fy skam. Då så, då tänkte jag att då hoppar vi in och kikar lite på detta. Jag tänkte innan jag gör det, har det kommit upp några frågor i chatten? Som vi ja, kan... vi har en fråga, Viktor, och det är om valutan uppdateras automatiskt. Och det är ju som så att i SuperOffice så sätter man ju en standardvaluta och sen så kan man relatera alla andra valutor till den. Kursen uppdateras ju inte per automatik utan det är antingen ett manuellt jobb eller via anpassningar som vi har gjort mot andra kunder så kan man få detta uppdaterat. Men det den här lösningen gör är ju att om du jobbar med flera valutor, till exempel i SEK, i dollar, i euro, så tar han hänsyn till det och genererar siffror baserat på din standardvaluta. Så jag hoppas att jag har svaret på din fråga, Annika. Det är ju ett perfekt exempel. Vi ser ju här att vi har en försäljning som jag döpt i currency. Den är ju 411 000 kronor. Men när jag öppnar upp den så ser vi ju faktiskt att den är ju 30 000 pund. Så att trots att den här försäljningen är gjord i pund, är registrerad i pund, så är det i Salesforce har vi konverterat den för att ge er en enklare förståelse för vad är vårt totala egentligen värde i ett och samma valuta. Då blir det ju mycket enklare att förstå vart man är på väg med saker och ting också. Så att det finns ju lite sådana smarta inbyggda funktioner. Och jag kommer gå igenom nu också lite av den här extra funktionaliteten som vi har byggt in för att också göra det här lite enklare att förstå och stötta. Så innan jag går in och börjar jobba i Salesforce så vill jag bara peka ut att det är ju två egentligen
datasätt som vi baserar hela lösningen på. Och det är ju då försäljningstyp och försäljningsfas. Och det är på så sätt som i Salesforce sen så kommer vi ju då egentligen gruppera upp alla försäljningar som dels då tillhör pipen new customer. Alla de försäljningarna ligger ihop i sin respektive fas. Existing customer till exempel, contract extension och services om man nu har sånt. Och ni ser ju här också att de faserna är ju annorlunda. Och här är det ju jätteskönt att veta att det krävs ingen konfigurering. Vi publicerar enbart den data som redan finns men gör det på ett sätt som blir lite enklare att förstå för ögat. Vi har ju också som ni ser värdet, den totala försäljningen på värdet och den totala försäljningen per pipe. Och även då den totala försäljningen per fas. Så att det är väldigt enkelt att förstå ja, men hur mycket pengar finns det att hämta för mig och hur långt har det kommit. Sen är det skönt också att kunna vikta det. Det här är ju den totala men jag kan ju toggla på och få den pipen viktad också för att så sätt förstå ja, men hur mycket är det faktiskt realistiskt som ligger i min försäljningspipe. Så mycket smarta funktioner där det är lätt att hitta den informationen som faktiskt behövs. Tar vi det ett steg längre så ser vi även här att det finns en liten siffra på försäljningen som är antalet dagar sedan den här försäljningen var skapad. Så man ser ju i huvudvyn hur länge har de här försäljningarna faktiskt legat i min pipe. Och det är också väldigt skönt att kunna veta om min process tar för lång tid eller liknande. Och går vi in ett steg till så har vi ju möjligheten att också se hur många dagar som försäljningen har spenderat i varje fas. Och det är lite det jag menar med att härifrån så kan man ju också förstå om det finns en flaskhals i vår process. Är det så att en försäljning ligger i second meeting i 131 dagar, ja men då kanske vi ska göra någonting lite annorlunda för att flytta den framåt därifrån. Den kanske hoppat över till acceptance och gått tillbaka, vad vet jag. Men det finns ju väldigt mycket data som inte är traditionellt sparat i SuperOffice men som vi ger er möjlighet att ta del av här i Salesforcen så att säga. Från den här vyn så kan jag också editera precis allting kring försäljningen. Jag kan snabbt och enkelt byta ägare på den till exempel. Jag ser ju egentligen att jag kan flytta fram datumet om det skulle behövas. Jag ser ju det viktade värdet också i själva huvudvyn. Och sen har vi även en väldigt cool funktion där man kan kopiera försäljningen. Men även med quote lines. Så för oss till exempel som säljer ja, men, licenser, ett treårsavtal där vi ska ta betalt en gång per år. Ja, men då kan jag skapa en försäljning, kopiera den två gånger och så har jag mina tre. Jag byter bara datumet framåt. Mycket sådana små effektiviseringar som gör det lätt i det dagliga arbetet så att säga. Den här kan man ju också skapa upp en ny försäljning om man nu skulle vilja göra det. Så vi kan ju skapa en demo till exempel och sätta den på SuperOffice. Super off. Vi sätter den så och så kan vi ta den på Jonas för att han gillar att köpa från oss och han vill betala 20 000 kronor för den här försäljningen till exempel. Ja, nu har den lagt sig någonstans. Men om vi tänker med tanken då att jag vill jobba med min försäljning framåt så är det ju bara för mig att drag and droppa de här försäljningarna i de olika faserna och så kommer ju SuperOffice uppdateras efterhand. Och när det är dags att stänga den, ja men då kan jag antingen sätta den som closed won eller closed lost. Och i det här fallet så har jag stängt den och det är naturligtvis på grund av min personlighet. Då är den klar, nu är den stängd. SuperOffice har uppdaterats på precis det sättet som det är vant att göras så att säga. Så det blir en väldigt enkel sätt att arbeta med den datan som finns. Självklart, många har ju ganska mycket data. Många försäljningar att ta itu med. Det kan ju vara så att ligger det 100 försäljningar här och man ska veta ja, men vilken är relevant för stunden så kanske jag vill kunna filtrera lite lättare på detta. Då har vi ju en filterfunktion där vi har lagt in dynamiska sökfunktioner så att det kanske är relevant för mig att bara veta, jag vill veta vad ska jag stänga denna veckan. När jag söker på detta så kommer ju SuperOffice eller Salesforcen publicera exakt de försäljningar som förväntas stängas denna veckan. Alternativt nästa vecka till exempel, ja men då är det ju nästa vecka. Eller jag kanske vill veta detta kvartalet. Ja, men då har jag ju de försäljningarna snabbt och enkelt publicerat. Så att det går ju väldigt. Ja, men det är ju väldigt enkelt att hitta rätt information för i slutändan så är det ju den kortsiktiga försäljningen som är den mest relevanta. Det är ju där vi måste ta action oftast och då blir det ju skönt också att veta vad som är för stunden så att säga. En fråga är, Viktor. Mm. Du visar ju att man kan jobba med olika försäljningstyper och olika faser och det är ju de faserna som ni har redan idag i SuperOffice och de försäljningstyperna som ni redan har idag.
Precis. Men går det att följa upp per aktivitet per fas? Till exempel om vi förlorar försäljningar under en specifik aktivitet, möten? Det är en nästa utveckling i det hela egentligen är att också få tillgång till de tre närmaste aktiviteterna per försäljning. Så att vi håller ju på att bygga in ett aktivitetsstöd i det hela också så att man ska kunna få ännu mer information från denna vyn. Men det ligger ju i utvecklingspipen så att säga. Men det är en fråga som vi har identifierat och som vi arbetar för att lösa. Ja. Ja. Så svaret är nej för tillfället, men förhoppningsvis framåt då. Men, men som det ser ut nu så är det ju som sagt de försäljningstyperna ni har och de försäljningsfaser som ni har. Så genom att installera detta så kommer ju detta liksom paketeras automatiskt. Precis, baserat på de försäljningarna som redan finns i Supra. Precis, så vi har ju börjat lite med det här som du ser att vi identifierar ju om det finns en försäljning som inte har aktiviteter så blir ju det en liten notis på det här huvudgränssnittet. Sen har vi alltid en balansgång att gå med hur mycket information kan vi trycka in i det här lilla kortet utan att det också blir för mycket så att säga. Men vill man ha lite djupare information så kan man ju öppna upp försäljningen direkt härifrån också och jobba med den på det lite mer traditionella sättet. Så att vi har ju möjligheten att med ett klick ta sig till själva huvudförsäljningskortet och jobba så som man traditionellt är van att jobba i SuperOffice. Om du precis. Nu klickar på ändra där bara, Viktor. Alltså? Om du går in på en försäljning och så klickar på ändra där bara. Yes. Så tänkte jag kan vi flika in med en annan fråga, bara göra det lite tydligare. Högst uppe där som man registrerar beloppet så ser ni ju att användaren väljer SEC i det här fallet. Och vi har en fråga är, kan man ha olika valutainställningar på samma försäljning? Till exempel i ManagerView ses alla försäljningar i euro, men den enskilda säljaren ser sina försäljare i lokal valuta. Och här i den här demon så är ju den lokala valutan SEC. Men om vi skulle ändra valuta där uppe nu till euro till exempel, då ser ni här under att den konverterar den till den sin lokala eller sin standardvaluta i SuperOffice. Och detta är det som sen Salesforce tar med sig. Precis. Jag hoppas det var svar på din fråga där. Snyggt. Bra inspel. Så det är ju lite grunden i hur vi arbetar med den personliga försäljningen i detta. Det sista innan vi hoppar in och kikar lite på management view är ju att det finns ju också en liten klocka här uppe som är en budget. Så man kan ju också gå in i salesboarden och identifiera vad har man för budget månad för månad. Och sen så kommer man ju också på egen personlig nivå i det här kunna följa hur mycket man faktiskt har stängt för månaden och om man når upp i sin budget eller inte. Så det här är ju någonting som en admin eller en säljare kan gå in och så kan ju de stötta den enskilda säljaren i att sätta de budgetar som är relevanta. Och så kan man ju låta den enskilda personen följa sin egen försäljning och hur man står sig mot budgeten. Än en gång i ett och samma gränssnitt. Så att det är väldigt mycket små smarta funktioner som jag har packat in i det här för att också ge er en så god överblick som möjligt. Men att försöka hålla hela processen på ett och samma ställe. Det sista som är värt att nämna också är ju att som ni ser, de flesta är ju gröna. Men de som är röda, det är ju när en försäljning har gått förbi det satta säljdatumet så kommer ju också den säljspåren varna er för att nu är ni kanske lite för långsamma här nu. Dags att ta tag i det eller liknande. Och rangordningen av försäljningar är ju äldst längst upp. Eller den som stängs snarast är ju längst upp. Och den som är längst bort i tiden att stängas kommer alltid läggas längst ner. Så att det finns ju en inbyggd rangordning också baserat på hur långt fram i tiden är försäljningsstängningsdatum. Och så sätt kommer den läggas lite längre ner i boarden så att säga. Och därav att det kan vara smart att faktiskt filtrera på saker och ting. När det gäller sökfunktionen så kan man ju också till exempel söka på, om jag vill plocka fram Secor till exempel, försäljning av det här företaget. Ja men då kan jag ju söka och så se att där har jag ju den försäljningen till exempel. Så det finns ju lite fler sökfunktioner också i det här på försäljning, på kategori, på ja, men business typ och på företag. Så hoppas att det var klart hur den enskilde säljaren jobbar i deras liv vi har varit inne i nu. Så då kommer jag snabbt sätta in en management view, koppla på den så får ni se lite hur det faktiskt funkar utifrån en säljledares perspektiv och de roliga sakerna jag kan göra med det. För att det är först här som det faktiskt på riktigt börjar ta fart.
Så jag kör en liten refresh här. Och nu ser vi att sökfunktionen har ju döpts om till Management View. Och det salesboarden i sig är ju nästan, den ser ju precis likadan ut. Men när jag öppnar upp sökfunktionen här så ser vi ju att vi har lagt till möjligheten att söka på användare och användargrupper. Det innebär att jag kan nu publicera grupperingar av försäljningar baserat på kanske mitt team eller kanske hela användargruppen försäljning eller hela användargruppen tjänster eller liknande. Så om vi tänker oss, ja, men jag vill veta, vad gör Ahil i min kollega? Hur ser hans försäljningspipe ut? Ja, men då kan jag plocka fram väldigt snabbt och titta på vad han gör. Och skulle det vara så att jag kanske måste stötta honom med den här försäljningen som har legat i 1358 dagar. Ja, men då kan jag kanske gå in och jag sätter den på mig istället till exempel. Och så kan jag ta över den och så kan vi ju köra vidare därifrån. Nu har jag ju lagt den försäljningen på mig, så jag kan ju sitta och arbeta med även mina kollegors försäljningar och så vidare i det här verktyget. Sen kan man ju också skapa filter med det här, vilket innebär att om jag har olika grupperingar som jag ofta tittar på, ja, men då kan det vara vettigt att spara det i förväg så jag inte behöver sitta och varje gång jag ska titta efter någon ny data knacka in detta. Så jag kan ju sätta Ahil och Viktor till exempel som en gruppering och så kan jag spara den som A plus V till exempel. Nu har jag ju ett filter som är sparat och när jag söker på dem så kommer ju försäljningarna grupperas så att man ser ju i varje fas också totalen som alla Viktors försäljningar och alla Ahils försäljningar ihop. Så här blir det ju, nu förstår ni ju lite hur mycket vi kan göra här och hur relevant vi kan göra för stunden för att verkligen förstå vad ska vi ta action på idag, imorgon, nästa vecka, nästa månad. Genom att också förstå vad alla jobbar med och när och om de har tappat bollen lite och så vidare. Några frågor, Viktor. Kommer uppskjutna försäljningar upp här också? Yes, jag kommer komma till det så småningom. Vi har ju en funktion där vi har sold, lost, stalled. Så att ja. Vi har ju även inne i salesboarden en möjlighet att på... Det är som en egenbyggd dashboard för även försäljningar som har satt som stängda och tappade eller stalade. Och vi kan kika på den egentligen direkt eftersom frågan kom upp. Så det vi har här är ju ett lite snabbare sätt att filtrera på de försäljningar som finns i systemet som också har stängt. Antingen de som är sålda, de som är tappade eller de som är stalade. Så att härifrån så kan jag ju också använda min filterfunktion för att plocka fram all information kring detta. Och lite roligt just när den här funktionen, det var ju någon kund till oss någon gång i tiden som ville sitta i slutet på veckan i ett säljmöte och kunna jämföra vad har vi jobbat, vad ska vi jobba med den nästa vecka, men vad har vi stängt den här veckan? Och då ville ju de ha allting en och samma vy. Då blev det ju att vi också la till en extra funktion för att stötta de användarna i vad de har tappat och sålt för tiden i fråga så att säga. En till fråga. Kan man i ManageView även sortera på produktområden? Ska vi se. Om vi går tillbaka till Open Sales. Så det man kan sortera på här är ju kategori, business och company. Det är de tre filterfunktionerna vi har. Är det så att ni skulle vilja göra detta så kan vi ta en diskussion vid sidan om kring möjligheterna. Vi är jätteöppna för att lägga till fler filterfunktioner för att det gör ju bara att lösningen blir bättre för alla. I och med att, men är det ett eget definierat fält eller är det ett standard SuperOffice-fält? Det är väl min motfråga där. Ja, det är oklart. Ja. Men en annan fråga som vi kanske kan svara på tillsammans. Och det handlar om det här ska förenkla arbeten man gör via dashboards. Och om jag får svara på den så skulle jag väl säga att både ja och nej skulle nog jag säga att i vissa fall, framförallt ur management view, så blir den ju kanske lite mer dynamisk som en dashboardtavla, kanske blir mer statisk så att man har gjort lite färdiga dashboards. Så där kanske man gör vissa saker lite smidigare, men man kan ju också göra detta väldigt tydligt i dashboards. Men i det stora handlar det om ju att arbeta med sin pipe och ha en bra översikt vilka affärer och dra dem och se till att de är i rätt fas och snabbt kunna editera istället för att hoppa till en försäljning. Ja, så, precis. Det är både ja och nej på den frågan. Håller du med mig? Precis. Och vi är ju alla olika i hur vi
tar in information. Vissa gillar att sitta med lite mer datadrivna grafer och staplar och sådana saker. Då är det ju absolut dashboards kanske ett bättre sätt att arbeta på. Detta är ju tänkt att vara ett komplement till dashboarden för de som kanske vill jobba lite mer grafiskt. Alltså vi har ju olika hjärnor, alla är olika. Så att har man fler verktyg som löser samma uppgift så är man ju en starkare organisation överlag, kan man väl tycka. En annan sak, de här faserna här, det är bara faserna. Man kan inte se de som ligger som sålda och förlorade här också, eller? Sålt och förlorat, då är det ju en lista som vi har i en separat vy. Det här är ju tänkt, målsättningen med Salesforce är att jobba med öppna försäljningar. Ja. Och sen så har man ju möjlighet att jämföra det kanske i lite mer listvy med sold, lost, close och så vidare. Men det var det som jag hade tänkt att visa. Så att vi hoppar tillbaka lite snabbt till våran... ja, bara så att avrundar det här naturligtvis. Hur kommer man igång? Jo, men det är ju... Den här är ju truly plug and play. I och med att det krävs ingen konfiguration överhuvudtaget. Den har ni redan gjort när ni satte upp eran SuperOffice, era försäljningstyper och era försäljningsfaser. Vi publicerar bara om den informationen. Så att det här är det snabbaste och enklaste sättet att komma igång av någon av våra appar egentligen. Vill man testa det så självklart så kan man ju pröva. Det står 2 veckor här. Vi är ganska öppna. Naturligtvis. Det kan ta lite längre tid än så. Vi vill ju att ni ska känna er bekväma med detta. Men vi rekommenderar ju som med allt att kontakta oss för en personlig demo så kan vi sitta och diskutera lite mer i detalj hur ni arbetar med er försäljning, hur det här verktyget kan vara vettigt för er och så vidare och hur man kan jobba kanske lite mer utifrån ett makroperspektiv med management view och så vidare. Sen det här med anpassade lösningar, det har ju kommit lite frågor kring hur vi kan jobba vidare med lösningen för att göra den bättre och än en gång så är vi jätteöppna på att lyssna på era behov. Fråga som vi äntligen får svar på som jag har hållit lite på. Älskar det. Kostar det något? Ja. Och det är ju precis det som jag kommit till här och det är ju 50 kronor per användare för själva standardlösningen. Sen vill man ha management view så blir det en extra 40 kronor ovanpå det för att låsa upp den funktionaliteten. Precis som med alla våra appar så är det ju inte knutet till hur många SuperOffice-användare ni är. Så är ni 100 SuperOffice-användare men 20 jobbar med försäljning, ja men då köper ni ju för de 20. Så man togglar ju av och på lite som jag visade när jag bytte till management view så klickar man ju i exakt de användarna som ska jobba med det och så är man ju igång sen så att säga. Så att man bestämmer ju själv och det finns ju inga minimiavtal. Ni kan vara 1, ni kan vara 100, ni kan vara 1000. Vi blir glada om ni är fler men det bestämmer ni ju själva naturligtvis. Ja. Kan man lägga upp försäljningsmål i Salesforce? Budgeten är väl lite försäljningsmålen så att som jag visade här så har vi ju en budget och den ser ju lite ut på så här sätt. Om man vill gå in så kan man ju sätta då vad budgeten ska vara varje månad för vilken person och så vidare och sen så härifrån så kan man ju sätta detta. Sen kan ju den enskilda säljaren gå in och kika på sin egen budget varje gång han öppnar upp Salesforce så ligger den ju här. Ja. Vi har också en fråga vad skillnaden mellan Sales Target Unlimited och Sales Board är. Och i SuperOffice kan man ju sätta måltal på säljare för en användargrupp. Sales Target Unlimited det gör det ju möjligt att sätta budget på flera olika användargrupper och flera olika listor som är kopplade till försäljningskortet eller försäljningskortet. Så säg att man har en lista på en försäljningskort som listar vad är det för typ av produkt vi säljer. Då skulle man kunna sätta en budget på det. Och det är ju ingenting som Salesboard löser. Men det löser däremot Sales Target Unlimited då. Så det är lite 2 olika produkter. Hoppas det var svar på frågan. Sen hade vi något mer... Vi har en service, jag vet inte riktigt om jag förstår frågan här. Vi har en servicefunktion med ärendehantering. Kan detta visas här? Detta visas ju bara alltså försäljningar med olika försäljningstyper. Så det har ju ingenting med ärendehanteringen att göra egentligen. Korrekt. Och kan Salesboard laddas ner som en app via App Store? Ja.
Det är precis det man gör. Bara för att vara tydlig med app då, så är det lätt kanske att tänka att det är en app till telefonen eller något sånt. Men det är, om man är administratör och går in i SuperOffice Admin, så kan man ladda ner den och så kopplas det automatiskt till er SuperOffice installation. Så det blir en app här till ett webbgränssnitt helt enkelt. Så det löser ni på 30 sekunder cirka att installera. Det är väldigt, väldigt enkelt. Och sen så får ni exakt den produkten som jag visade nu i min online-miljö. Är precis så som ni får den också. Det skiljer ingenting överhuvudtaget. Precis. Ja. Ja, nu är klockan 12:30. Härligt, många frågor. Men jag kan bara understryka det sista du sa där. Den är extremt enkel att installera. Så länge man har admin-licens så är det bara att klicka. Sen så är det ingen som helst administration. Eftersom jobbar ni i försäljningar idag, jobbar man med olika försäljningstyper, olika faser, så kommer den automatiskt gruppera in det. Så byn är färdig direkt efter ni har installerat den. Väldigt smidigt. Mm. Men vi har passerat vår tid här nu och jag tänker vi ska... Priset sa vi, va? Det var 50 kronor per användare och månad. Korrekt. Och det är ju inte kopplat till SuperOffice-användare, utan man väljer de som ska ha det. Och sen så ytterligare 40 för managementbyrå. Mm. Och det är som sagt också, oavsett om det är Sales Essentials eller Sales Premium, det spelar ingen roll, utan det är för båda typer av licenser. Det är också värt att nämna. Ja, men precis. Och sista vi vill säga bara är att vi har faktiskt ett par webbinar kvar. Och den som ligger på tur är er koppling som ni har gjort mot Dun & Bradstreet. Med även Riskguardian, va? Skönt att ha koll på vem man har i sin databas och har rätt information. Bra kvalitet på datan helt enkelt. Väldigt, väldigt, väldigt användbar app för att ha bra kvalitet på datan. Det är 19 mars. 25 mars kommer vi prata om en SharePoint-koppling. Så hoppas få se er alla då. Och tack så mycket för bra frågor och för visat intresse och för idag. Och tack Viktor. Bra jobbat. Riktigt fint idag. Ja. Vi vill se. Det verkar vara, jag hoppas jag har svarat på alla frågor i alla fall. Så jag tänker att vi stänger av nu. Och enkelt. Önskar en fortsatt trevlig dag. Så ses vi om en månad. Yes. Ha det fint. Hej.